Varmt välkomna till volvosweden.se och våran YouTube-kanal. Den här Volvon som ni var med och kika på lite grann för ett halvår sedan ungefär har jag ägt den här. Den har fått en felkod som vi ska titta lite närmare på här. Och jag tror att vi börjar med att vi går in i kupén där och tar fram vilken felkod det är. Och till hjälp så har vi då den här iCarsoft. Så vi går in i bilen, kopplar in den här så får vi se vad det visar upp för felkod. Så den söker ju reda på alla sensorer här. Då har vi ju 3 koder nu. Okej. Ja, just det. Och den här koden, det har jag ju lagt. Vi testar ju med en annan syresensor på den här bilen. Och all testning så skickar jag ner här i videobeskrivningen. Det går till en länk på forumet med saker och ting som vi har kollat på. Om det kan ha någon betydelse. Men hela den tråden ligger på den här länken i beskrivningen. Och den tillhör ju också den här syresensorn som jag har provat här då. Och det är ingenting som jag tror har någon betydelse i den här grundfelkoden som vi har. Nämligen den här P0420. Vilket betyder att katalysatorns system inte rengör riktigt optimalt här då. Så att det är ju den felkoden vi ska försöka klura ut i den här videon. Eller om det blir fler avsnitt, det vet jag inte. Men vi kör ett avsnitt i taget får vi se hur pass mycket tid vi måste lägga ner för att få ordning på den här felkoden. Ja, då kör vi vidare med att förklara lite grann vad den här felkoden kan bero på. Den här felkoden kan ju betyda att det är en smutsig eller trasig katalysator. Eller att det är en trasig, defekt lambdasond eller syresensor som det annars kallas. Och det kan vara också läckage på avgassystemet. Det är också en annan orsak till varför den här koden genereras. Misständningar kan det också vara, men jag gissar inte på, för jag hör inga misständningar, jag känner inga misständningar. Jag får ingen felkod på någon misständning på den här. Något annat fel i motorn kan det också vara, men nej, jag tycker inte det. Inte på den här, den går ju så jäkla fint den här. Det kan också vara för högt eller lågt bränsletryck också, men det gäller inte på den här bilen heller, för att jag märker inte av att den här felkoden finns i systemet. Om nu katalysatorn har en livslängd så är det vanligast att man byter ut den mellan 16 000 mil och 20 000 mil. Den kan ju också hålla bilens livslängd. Det där är ju, vet man ju aldrig som sagt. Andra fel som också kan bero på att katalysatorn går sönder, det är att om kylarvätskan förbränns. Det är om man har något topplocksproblem kanske. Eller om den förbränner olja är också ett annat alternativ varför katalysatorn går sönder. Katalysatorn har fått sig en smäll kan det också vara, men det ska vi ju kika på. Eller att förra ägare har tankat med fel slags bränsle. Ja, det kan ju finnas många problem och fel som gör att den här felkoden genereras. Den här felkoden dök ju upp en månad efter jag hade köpt bilen. Har inte ni sett första videon med den här bilen så kastar jag upp den här uppe i hörnet här. Så presenterar jag hela bilen och alla fel som finns på den här. Och det var inte så mycket fel. Men som sagt, efter en månad så dök den här felkoden upp. Och innan då snön la sig här så då
börja med att försöka åtgärda det här felet lite grann med att rengöra katalysatorn. Jag skickar upp ett klipp alldeles här så får ni följa med när jag försöker att rengöra katalysatorn lite. Den delen man kan liksom starta med när man får den här felkoden då. Felkoden är ju som sagt den här som jag pekar på. Så kan man välja att köpa någon slags rengöringsmedel till katalysatorn. Det här är ju bara en utav alla sorter. Det finns ju inte miljoner, men det finns en hel del att välja på. Men den här hittar jag ju billigt på, jag vet inte om det var Wish eller vad det var för någonting. Jag tror den här ligger på 70 spänn någonting sånt där. Jag är lite osäker om jag törs hälla i den här i bilen eller inte. Men i alla fall så ska man ha 10 liter bensin i bilen. Hälla i den här. Och sen kör man 3 till 5 mil. Och sen tankar man upp bilen med full tank efteråt. Då ska du alltså rensa katalysatorn på massa smuts och avlagringar som finns där i. Det är det billigaste man kan börja med när man börjar felsöka just den här felkoden då. Så att vi ska väl hälla i den här i, nu har jag 10 liter bensin, kanske 15 till och med, men vi häller i den här och sen så kör vi en 3-5 mil ungefär här och sen fyller vi upp tanken igen med bensin. Och ni som vill läsa mer om den här flaskan här så kommer jag och lägga upp lite bilder och sånt på instruktionerna på forumet, finns det en tråd. Så att, och tråden kan jag kasta ner här nere i beskrivningen också. Så, då häller vi det här i bensintanken. Så, nästa steg då är att köra 3-5 mil ungefär. Så att vi drar en repa med den här. Ja, den här rengöringen den hjälpte ju naturligtvis inte. Så att motorlampen lyser fortfarande. Och det är ju då, felkoden är ju fortfarande kvar. Strax innan jul här, 2023. Nu när jag filmade det här innan det vart nyår. Så letade jag lite i bilens papper på förra ägare, vad de har gjort för någonting. Och då hittade jag något lite roligt. Så att jag kommer att kasta in klippet alldeles här nu. Ja, vi har ju kollat dokumentationen på den här Volvon också då. Och då så hittar vi det här roliga att redan 2022 05-03 så kommer bilen in med en felkod 4201 står det här. Jag hoppas ni kan läsa här för att se. 4201 är felkoden här. Och det är då den börjar med den här felkoden. Och då har vi ett kompletterande papper på den verkstaden här som förklarar då att katalysatoreffektiviteten är försämrad. Och så har de då bytt någon kopplingsgivare, men det har ingenting med det här att göra. Men redan i maj förra året började den här felet att dyka upp. Och den går ju vidare då till 08
0818 dyker den upp igen här då på en verkstad här. Och då ser vi då att då får den också upp här felkod 4201 katalysatoreffektivitet. Och att verkstaden då har tipsat då att till nästa besiktning bör katalysatorn bytas, står det. Och det här var då 0818. Och går vi då vidare igen här då, så ser vi att bilen har varit inne typ en vecka senare och fått återigen ett kvitto på att katalysatorn är dålig här. Man har inte gjort någonting åt saken, men det liksom visar sig hela tiden att den här koden finns med här. Och det är lite roligt att se vad vi kan hitta på för någonting. Det är klart att ett byte av katalysatorn är ett sätt som kan göra så att problemet försvinner, men jag tror inte att det är det. Jag ska starta bilen så får ni höra lite grann vad jag tror att det här felet kan bero på. Hör ni att det låter lite... Det låter som att det är något avgasläckage, va? Tror jag i alla fall. Så vi får väl hissa upp bilen här och kika lite grann för att se vad vi hittar för någonting. Nu hör man inte lika mycket när den går ner på tomgång här. Så nej, men vi tar och hissar upp den så får vi se vad vi hittar på. Jaha, om vi skulle ta och kika under bilen då får vi se om vi hittar något avgasläckage för det första. Ja, ni ser att det snöar lite grann idag så det är inte så jättebra för kameran att vara ute. Men jag tror att lägger vi bara kameran under bilen där, så då tror jag att den klarar sig. Så att ni är med där och kollar om det finns någon läckage någonstans. Så där, vi ska slänga oss under bilen här, ska vi se. Ni får följa med under här. Ska vi se hur det ser ut här. Nu har ingen lampa med, men vi tar ett litet koll bara. Så där har vi ändå liksom lambdasonden här, ser ni, där uppe. Om det är rätt på bilden där. Så jag får med, ska se, där har vi den. Och sen går vi här under, här har vi katten. Och här har vi den andra lambdasonden, sitter på. Här uppe, undrar om ni ser någonting här. Det är lite mörkt här. Men där ser ni i mitten av bilden, där sitter den andra lambdasonden där. Så att jag tänkte vi ska spraya på lite såpvatten på det här för att se om det bubblar någonstans här. Då har jag en sån här vattenflaska här, ser ni, med bara vatten här. Och sen så droppar vi bara någon. Det är ganska mycket bubbel i alla fall, men om man gästar bara en liten slurk sådär. Då kommer ett tryck. Och sen under bilen då så försöker vi att liksom spraya på över skarvar och allt sånt där, så att vi ser om det är något läckage någonstans. Bilen måste naturligtvis vara igång också då. Så att vi ska kasta oss under bilen igen här och titta lite grann på vad som händer när jag sprayar det här. Om det finns något läckage någonstans. Så där ja, ser ni skarven där på? Skarven där vid flexröret där. Vi börjar att spraya där först, får vi se, för där brukar det vara ganska mycket läckage.
flexrör och sånt där. Nu kanske det är skarven till den, men vi ska spraya på hela röret som går neråt här i det hållet. Och nu är det ju väldigt trångt här som sagt, så att jag kan bara visa hur man gör när man letar efter läckage här. Och sen ska vi då gå hela vägen ända bort till... Ja, vi ska köra hela vägen här. Så att vi fortsätter att söka efter läckage här, får vi se om vi hittar på något. Ja, det fanns inga läckage som jag hittade någonstans under bilen här. Jag har i och för sig inte letat ända längst bak där, men det har ingen betydelse till den här felkoden. Så att före katalysatorn och lite grann efter har jag sprayat på med sån här såpavatten. Men det kommer inga bubblor alls överhuvudtaget. Så att vi får fortsätta felsökningen. Det var inte det jag trodde i alla fall. Så att nu får vi ta fram iCarsoften här och sen får vi koppla in den i OBD2-uttaget och kika lite grann hur lambdasonden ser ut som sitter på katalysatorn här. Alltså bank 1 sensor 2 är det. Så vi ska ut och köra den här varm som sagt och sen kopplar vi diagnosverktyget här. Ja, jag tänkte vi skulle köra några tester på den här katalysatorn då. Och det finns ju 2 tester vi kan göra då för att verkligen veta om det är katalysatorn som är fel eller om det är någonting annat som gör att vi får den här felkoden. De 2 testerna då har vi här. Vi måste använda oss av. Och då är det den här iCarsoft då. Det är den vi ska koppla in i bilens OBD2 kontakter och kika på live-data. Det vi är mest intresserade av här, det är att kika på hur värdena är på lambdasond nummer 2, alltså sensor 1 bank 2, och det är det vi ska göra med den här. Sen efteråt så tänkte jag vi skulle ta och slänga oss under bilen och mäta temperaturen på katalysatorn. Och då mäter man då före katalysatorn och efter katalysatorn. Så får man då en viss temperaturskillnad där, så då har man ett bevis på att katalysatorn inte funkar. Men jag ska förklara lite mer när vi kommer till det steget med det här. Men just nu så kör vi. Vi måste göra så att bilen blir varm här, annars så går det inte att mäta. Så att vi ska ta och ut och köra lite grann och värma upp de här sensorerna och katalysatorn, och ja, så kopplar vi in där. Vi gör så. Ja, jag har ju startat bilen här då och åkt ett varv här, så nu är ju bilen varm här. Vi ska gå in och kika lite grann på vad diagnosverktyget säger om lambdasonden som sitter på katalysatorn här. Så att vi slänger oss in i kupén här en sväng. Och nu har jag varit ute och åkt en vända som jag sa, så att ni vet att bilen är varm där. Och sen så har vi den här då. Kanske jag ska starta om den kanske. Bara för att ni ska få vara med och under hela tiden. Jag startar om den här så får ni vara med när vi väljer lite olika sensorer här vi ska kika på. Så, nu ska vi se. Då kör vi. Och då går vi in på den där. Det här är en iCarsoft det här som jag köpte för, vad är det nu? Ja, det är 4 år sedan tror jag. Men jag har ju uppdaterat den som sagt, så att den är ju alldeles nyss uppdaterad med de nyaste grejerna här. Så, och då ska vi gå in på live data. Det är ju skönt att kunna ha en sån här läsare som man kan gå in och kika lite igen. Sen behöver vi inte ta allihopa utan vi väljer själva här så att vi inte får upp en hel hög med olika grejer. Då ska vi se.
Det som är mest intressant här nu då, det är ju då landasonden som sitter på katalysatorn, alltså bank 2. Den där ska vi ha, absolut den. Oxygen Sensor Output Voltage, bank 1, sensor 2. Det är den som sitter monterad på katalysatorn. Så att den är ju väldigt intressant. Sen kan vi gå ner här, vi ska se radio. Jag vet inte så, nej jag tror det finns en annan, men vi tar bägge två där tror jag. Nej, det gör vi inte. Temperatur, nej det struntar vi. Vi ska gå under bilen sen och titta på temperaturen med en sån här infraröd termometer som man bara kan sikta. Jag ser vad jag menar. Nej men du, vi kör så här. Vi tar och tittar på sensor 2 här bara. Och då vill vi gärna se att värdena liksom håller sig på en jämn nivå. Liksom det ska vara som ett, ja, det ska bara gå lite upp och ner så här, lite grann, men det ska hålla sig på en jämn nivå. Och som vi ser här så på en gång här, den går ju upp och ner liksom ifrån värdena här. Det går ju precis upp när vi ska starta diagrammet här. Vi vill se nästan en rak linje i stort sett på den landasonden där. Vi ska starta den här också, ska ni få se. Och då ser vi att diagrammet är ju inte alls någon rak linje här. Så här ska ju nästan en lambdasond som sitter före katalysatorn se ut. Så att så här ska inte en lambdasond som sitter efter eller på se ut. Utan det här är ju, ser väldigt konstigt ut. Jaha, hur vet vi då? Det här, för mig säger det här att det är ju fel på katalysatorn det här. Men hur vet jag så att lambdasonden är trasig eller inte? Om det är den som spökar. Jo, då ska jag tipsa er om en grej här. Man kan öppna huven här framme och så tar man ur en sån här vakuumslang så man får ett vakuumläckage. Då ska genast syresensorn, lambdasonden, ge liksom ett utslag för det. Det ska ändra sig här på diagrammet. Men alla bilar idag, vi har ju, det är ju sån här bromsservo som sagt, som får luft in i systemet när man trycker på bromsen så att man får liksom mer kraft. Och det kan man använda för att kunna fuska lite grann här. Så att man får syresensorn och liksom luras till att det är något läckage. Så att bromsservon, vi trycker på bromsservon ett par gånger här. Så ska ni få se. Ni kan säkert höra min fot när jag trycker på bromsservon. För då ska den här ändra sig. Det ska komma liksom mer syre in i systemet här. Så att jag håller på att pressa på den här bromspedalen här. Ser ni? Och då har du ju direkt så får ju syresensorn liksom ett, oj, nu händer det någonting. Nu måste vi ändra. Så att det här säger ju mig att syresensorn funkar ju jättebra där. Den är liksom med på olika saker som händer i bilens system där. Just ifall det skulle vara vakuumläckage eller liknande då. Vi ska slänga oss under bilen och kika. För att se om vi kan mäta katalysatorn. Vilken temperatur den har före och vilken temperatur den har efter. Så att i alla fall på det här sättet här så säger det mig att katalysatorn är trasig. Som sagt, det är någonting som är fel här. Men vi slänger oss under bilen här. Jag har kört upp bilen här på ramperna, ser ni här. Och så ska vi slänga oss under bilen här och mäta vilken temperatur vi får. Och nu har jag tagit fram Fahrenheit här. Det som de mäter i USA här.
Är det så att temperaturen är 50 grader högre fram än vad den är bak, då har vi en trasig katalysator. Är det så att temperaturen är högre bak än fram, då har vi en katalysator som fungerar. Vi ska snabbt slänga oss under bilen här, får vi se vad vi får för resultat. Så tar vi trångt här under 254 grader här fram. Och sen har vi nästan lite lägre här bak. Ju längre bak vi kommer, ja nu kommer vi nästan, ja det är ett stort sett samma temperatur här. Och det ska skilja, helst ska det skilja 50 grader mellan fram och bak här. Så har man 50 grader högre värme här bak, då har man en okej katalysator. Men som nu är så är det ju katalysatorn som nästan har samma temperatur både här fram och här bak. Så att, och ni får räkna med att nu är det så trångt här, så att, men den här katalysatorn, genom det här testet så har vi en icke fungerande katalysator. Och för att göra det här testet så måste bilen vara helt varm, alltså i arbetstemperatur. Ja, alla tester säger då att det är katalysatorn vi måste byta här för att få ordning på det här felet då. Så att det blir inte det i det här avsnittet, utan vi byter katalysator i nästa avsnitt. Så jag tycker, tryck gärna en tumme upp på videon så blir vi jätteglada. Glöm heller inte prenumerera, så ses vi i del 2 snart. Tack för mig. Hej!